Folkvist att titta också på. Ida Törnhult som vann C-finalen. Jag tror att Ida Törnhult som står på spår. Annika Forsberg förmodligen som går upp i täten. Annika Forsberg, ja visst, Carolina Olsson och nummer 223 i Södra Västerlinjen alternativspåret tillsammans med Therese Valeteg. Madeleine Järner smitter upp på en fjärde plats. Ida Törnhult är på en tredje plats. Ja, då ska vi se. Hon är nyss varit ute och åkt. Hon är något varmare däck. Det kanske låter extrem, men varma däck gör faktiskt bättre. Ida Törnhult jagar Carolina Olsson. Jag jagar Annika Forsberg. Ja, så går Carolina Olsson i andra tidspåret. Det är också Madeleine Järner. Carolina Olsson då på en tredje plats och har satt in sikte på Ida Törnhult. Johan då? Annika Forsberg? Ja, hon blir inte riktigt riktigt av Ida Törnhult. Den tar vi lite. Forsberg kan in i alternativen. Jaha. Då har Ida Törnhult blivit där. Då skulle jag Ida Törnhult. Kan välja sina egna spår om hon då kan dra ifrån så hon också kan ha sina alternativet. Och på så sätt via C-final, vinter B, vara uppe i A-final. Ja. Ida Törnhult alltså. Annika Forsberg på en annan plats. Vi har Sara Wester. Kommer du in och kommer du ut framförallt för Annika Forsberg? Jag visste vad det är. Ja, visst. Jag kommer att ha det här nu. Ja. Och sedan så har vi gruvplagt situation där. Som sagt. Gruvplagt situation där Tim Jonjons Therese Valeteg som har parkerat det. Ja. Det här båda gott för Ida Törnhult. Då har vi en C-final här. Han har A-finalen också här om några minuter. Och inte bättre ut Annika Forsberg. Kan inte kontras som det ser ut. Han kan inte kontras som det ser ut, utan det är Ida Törnhult som drar ifrån. Att Annika Forsberg ska kunna öka kraft någonting. Jajamensan, vi lyfter på hatten och skriver Ida Törnhult i A-final. Ida Törnhult är i A-final. Just där är hon där. Ja, Annika Forsberg tvåa i B-finalen. Caroline Olsson trea. Bästa avstannande fyra. Sara Westlund. Och femma Madeleine Järner.